Nej men hejsan, då tänkte jag testa någonting nytt här för min del. Spela lite Minecraft från början till slut. Ska se hur lång tid det tar för mig att klara en vanlig survival-värld, en överlevnadsvärld så att säga. Och innan jag ens börjar diskutera mer så tänker jag sätta på en äggklocka på en timme. Så, nu går den här. Ja, vem är jag? Jag är Gammis. Jag spelar egentligen bara Minecraft. Hittills har jag testat några gånger med mina barn, så att säga. Och det har varit så roligt. Jag tyckte inte om spelet så jättemycket först, men det var så kul så jag tänkte testa och köra själv. Och spela från början till slut. Sådär. Vad jag ska göra för att klara av spelet helt enkelt. Får se. Här har vi där vi spelar, jag och mina barn. Se, jag har gjort massor med häftiga saker där. Men nu börjar jag med en helt ny. Nu ska vi se. Det här är uppdatering av, vad är det för något? Nu ska vi se, det står ju här nere tror jag. 1.13.0. Det är lite olika hur det ser ut beroende på vad det är för uppdatering och sådär. Har ändrat lite precis nu, bara för några dagar sedan. Överlevnad, svårighetsgrad, normalsvårighetsgraderna. De är ju, handlar mer om hur mycket mineraler och sånt som spånar och sånt. Jag tar nog normal, jag skulle kunna ta svår bara för att, men jag gör inte det. Ja, jag kör bara precis så som det är från början. Havsmån är inte i närheten. Bla bla bla. Vad ska man ta för någonting då? Det här är lite roligt. Svampö. Jag har inte kraft titta på de här. Utposter på horisonten. Det låter ju lite roligt. Vi testar en sån. Skapa. Ja, så kör vi en timme då. Så får vi se hur långt jag kommer. Så, det här är alltså min spawnpunkt. Om jag dör så hamnar jag här igen och då tappar jag alla grejer som jag har på mig. Kan man ju komma ihåg det. Nu har jag inga koordinater så nu kan jag inte följa dem. Om jag inte först skapar. Ja, vad heter det då? Kompass heter det såklart. Det har jag faktiskt aldrig haft i Minecraft någon gång. Börja med att ta lite trä. För jag vill nämligen skaffa mig en arbetsbänk. Och via den så vill jag göra lite verktyg så att det går snabbare och enklare att plocka både sten och trä och så vidare och så vidare. Kommer jag hålla mig ungefär, ja, hyfsat i närheten från det här stället som jag började på. Jag kanske ska satsa på att bygga mig en bas, ett hem här nere. Får se hur långt ner man kommer när man går ner där. Så nu har jag ganska mycket trä snart, känner jag. Raj-raj-raj-raj-då. Jag hugger trä. Vad är det för skäggig gubbe som sitter och spelar Minecraft? Konstigt. Lite konstigt. Kanske. Det är himla kul och fridfullt. Jag gillar det här. Jag gillar musiken också så jag valde att ha kvar den. Märker när jag spelar med mina barn så blir det mycket att jag behöver. Ja, man kan ju göra sådana utan arbetsbänk. Det är ju bra. Jag har min arbetsbänk här. Vi kan sätta den bara här ute någonstans. Så.
Träsvärd, kan jag inte göra något annat? Har jag med pinnar då? Pinnar kan jag väl göra. Den gör jag genom att slå sönder dem där. Då ska vi se. Jag vill ha en träyxa, jag vill ha en träspetshacka, jag vill ha en träspade. Det där behöver jag inte ha en. Och träsvärd. Och svärdet sätter jag på ettan. Jag vill alltid ha det på ettan. Så här brukar jag ha det. Nu ska jag se. Så. Jag brukar svärdet på ettan och hacka på tvåan och spade på trean. Kan vara nice och ha en speciell uppsättning liksom när man springer runt. Då så, då är mitt nästa uppdrag egentligen att skaffa mig järn. Jag hade ju en liten nedgång här. Här var inte så mycket järn, men här var det ändå kol. Och det kan ju också vara trevligt. Och sten. Då har jag lite sten, då kan jag ju använda det i kombination med pinnarna och göra lite bättre verktyg igen. Så egentligen borde jag bara gjort den här visserligen, men ja. Det kan vara bra med lite trägrejer också, säger vi. Så att jag inte ska verka alldeles för dum. Just det, kol får man ju experience för också. Experience, det tar ju ganska lång tid in i spelet innan experience är nödvändig överhuvudtaget. Men det är ganska bra att samla på sig från början, tycker jag. Bygga lite bättre prylar. Jag kör väl ett stensvärd från början direkt och så var det här väldigt meningslöst. Stenyxa också. Tjoflöjt. Ja. Så, de kan vara där. Gjorde lite fler yxor. Då har vi både trä och sten. Då vill vi leta efter blåter. Det är grisen där. Vill vi egentligen leta efter järn så snabbt som möjligt. Däremot så funderar jag på om jag ska göra lite facklor. Om jag ska ge mig in i berget här borta. Kanske. Det är fina blommor som vi kan skoja till oss. Mycket i Minecraft handlar ju om att göra fina baser och bygga och hålla på. Men jag ska försöka att inte bygga så mycket just den här spelrundan. Jag ska försöka klara spelet så snabbt som möjligt. Får vi se hur lång tid det tar. Det kanske tar jättelång tid för mig. Jag har inte tänkt igenom det här så jättemycket. Så jag är inte så jätteeffektiv kanske. Men vi får se. Det ska bli spännande. Kör en timme så får det vara bra. Får vi se hur långt jag kommer på det. Nu är det väl så att man kanske ska tänka på att hitta en trygg plats när det blir natt. Men jag kommer nog inte göra det. Satsa på det. Hoppla. Däremot så tar jag hugga lite gräs så får jag lite frön. Så kan jag plantera dem. Så att de växer någonstans. Nu fick vi lite frön. Ska vi se. Två frön, ja det var ju bra. Förhoppningsvis får jag fler. Jag ser ju ett äpple som hamnat där uppe.
Ja. För han kan man väl få ifrån träd också om jag inte missminner mig. Från buskaget. Varför jag inte använder något ordentligt verktyg när jag slår sönder buskage, det är för att det sliter på verktygen, men det går lika fort att använda som här ett äpple liksom. Jag får lite pinnar och lite sånt. Jag får också plantor, ska se om jag har fått någon. En akasiaplanta. Det här är ett akasiaträd, då får jag akasiaplantor från lövverken. Och om de trillar ner för sig själva så planteras det träd där automatiskt från lövverken. Och lövverken, när de hänger fritt så här, när man har huggit ner hela stammen, då förstörs lövverken automatiskt med tiden. Nu orkade jag inte byta, nu tog jag yxan i lövverken. Hur som helst så kan man plantera träd, men det här sker också automatiskt, så att man behöver inte anstränga sig så mycket. Behöver man trä så går man och hugger sönder en stam. Jag har några frösor. Jag behöver ändå järn, för jag behöver en hink gjord av järn för att bära vatten sen. Så egentligen är inte det här helt optimalt att hålla på med nu. Kan i och för sig plantera grejer precis bredvid här, skulle jag kunna göra. Men jag väljer att springa in och leta järn på en gång nu. Tjo hej! Här hade vi en klyfta. Där ska man inte trilla ner, det är ju inte så bra. I verkligheten är det ju inte så bra att trilla ner från höga höjder, och det är likadant i Minecraft så att säga. Här kommer jag inte in så långt. Se om det finns liksom någon ingång, tänker jag. Som är lite göttig. Hopp! Där har vi järn. Så där ser järn ut. Då kanske jag ska gräva ner mig här och börja hugga där när jag ser. Det som är bra med sådana här skrevor, det är ju att man ser väldigt bra vad som finns i närheten. Behöver man inte liksom hugga sig in i berget på måfå, utan då kan man... faktiskt hitta det man vill ha. Hugga där man vet det ska finnas. Nu så. Får jag järn här, vet du. Vad hade jag haft... Jag tror det är så att om jag hade haft den här trä... hacka nu, så hade jag inte kunnat få järnet, utan man måste ha en stenhacka för att kunna få järnklimpen. Och samma sak är det med sen, att man behöver järnhacka för att få till exempel guld. Det kommer vi sen. Det kommer vi till lite senare. Såna här skrevor, de har jag inte hittat när jag spelat på hard-nivån som jag började med. Den svåraste nivån på survival började med min son. Då hittar vi inga såna här skrevor, och det är lite svårare att få grejer. Jag hugger mig ner, jag gör en trappa hela vägen ner här. Som ni ser så har jag satt en liten fackla där. Den gjorde jag med hjälp av pinnar och kol i arbetsbänken. Det såg ut som jord, men det är inte jord, det är någon slags mineral. Så. Snart blir det natt och då kommer zombiesarna ut. Jag hugger mig ner här, så får vi se. Ska satsa på att göra min bas här nere.
Och när man tittar liksom på det här då, om man inte har spelat Minecraft förut liksom, som då ser det ju inte något roligt ut alls liksom. Man springer där och hugger. Men grejen är att man har ju så mycket i huvudet vad man ska göra härnäst. Och det är liksom planen för hur man ska lyckas överleva och göra det man vill och bygga det man vill. Och man letar alltid efter någonting. Man letar kanske efter guld eller man letar efter något bra ställe att hitta blommor. Så, nu tar jag min nästa stenhacka här. Blommor använder man för som färgämne eller som dekoration såklart. Så, man kan liksom göra... Nu har jag någonting spännande. Det här var ett skelett tror jag. Men det blir himla roligt. Det är himla mysigt att spela det här spelet. Så jag har verkligen bytt åsikt. Jag tyckte det var fult från början och kände bara att varför spelar alla barn det här liksom? Ja, tji fick jag. Det var kul. Mycket roligare än att sitta på jobbet och jobba till exempel. Jag har ett jobb. Jag sitter inte bara hemma och spelar spel. Det kan verka så. Så, nu ska vi se, det var kol. Så nu blev jag level 1. Och vart fienderna kommer ifrån, det är ju en saga i sig. De kommer ifrån spånpunkter. Och de spånar också i närheten av en på natten om man inte har satt ut facklor, för där det är ljust spånar inte några. Spåna betyder ju liksom att de uppkom, de blir framkallade där i spånpunkten. Nu ska vi se här. När jag hugger stenen så får jag sån här kullersten. De ser inte ut på det viset nu, men så här ser de ut. Där hade vi en kullersten som låg på marken. Nu ska vi se här. Nu har jag grävt ner mig ganska djupt tror jag. Och jag har inget kompass, så jag kan inte kolla vilket håll jag går mot. Jag måste ha lite koll på det själv. Servern som jag har gjort, eller världen snarare, som jag spelar med mina barn, där har vi positionen utskriven hela tiden. Och det är ganska schysst, för då kan man ju liksom ha lite mer koll om det är så att det är någon av ungarna som råkar gå och dö någonstans. Då kan jag springa dit och hjälpa dem. Det blir ju mycket sånt, så jag får ju inte riktigt försöka själv, känner jag. Nu har jag kommit ner till bedrocken, så jag har kommit super, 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 super djupt. Så nu har det blivit något fel. Nu måste jag gå upp och backtracka här, så att säga. Kolla i efterhand. Jag skulle ju komma ner till bottennivån på den här ravinen, hade jag tänkt. Jag har byggt jättelångt ner här. Fått mycket sten i alla fall. Nu ska vi se. Jag tyckte ju att jag... Ja, det är ju inte alls så långt som jag... Om jag bara hugger mig ut här ungefär. Ska säga här då. Så kommer jag... Tog den sönder. Gick den sönder också. Tog den sönder. Så säger man inte. Så sätter vi en liten fackla här. Börjar bli lite mörkt där. Gången.
kommer jag inte ut här heller. Ser jag fel liksom? Konstigt. Nej, jag måste kolla och backtracka igen då. Ja, det går ju bra för mig att spela snabbt Minecraft. Jag vet ju att det är i det här hållet. Hur går vi här då? Nedanför. Tunneln nedanför. Här måste jag väl komma. Nu hör jag vattnet här. Får vi se. Kanske slutet för mig. Precis ovanför. Eller vattnet är precis ovanför. Så rinner det in lite här gött. Göttigt. Då blir det svårt att gå. Kan vi göra så här så det rinner ner? Nej, vattnet i det här spelet är ju lite spännande. Hur det funkar. Här vet du. Nu hittar vi ju mera järn här nere. Det var så jag tänkte göra från början. Det tog ju lite tid då, men där lyser det inne. Det var ju intressant. Det här är ju det roligaste med hela Minecraft. Att, oj, det är en Enderman här. Han hade ju inte tänkt att möta riktigt än. Det var jag rätt också. Kom en spindel hoppandes. Och här är en Enderman. De är lite speciella då. De teleporterar sig nämligen. Det är lite svårare fiende. Jag har inget skydd och ingenting att äta. Så det här kanske går skogen nu. Fast nu vart det tag och den försvann. Nej, den är här. Oj. Det här är helt galet. Jag lyckades slå ner en Enderman som första fiende. Och han gav mig en Enderpärla. Här. De behöver man i slutet av spelet. Ja. Så kan det vara. Kanske är det jättespännande här inne. Jo, det jag tänkte säga förut är det att det roligaste med hela Minecraft tycker jag det är att utforska. Andra människor kanske tycker då andra saker visserligen. Men att utforska världen kan bli riktigt spännande när man hittar såna här intressanta saker. Tyckte jag hade mer järn i väggen. Det har jag säkert här någonstans. Men nu tar jag mig vägen upp hit. Aha, det lyser för det är lava här. Då förstår jag. Jag tar järnen så jag försöker att inte trilla ner i lavan då. Det får man lära sig lite grann hur man ska gå så att man inte slår ihjäl sig i lava. Det var det som lyste. Där ser det ut som att man kan komma längre in i skrevan på det hållet, men jag skippar det så länge. Så går jag den här vägen istället. Hugger mig fram så att det går enkelt att gå. Det skulle hända något mer läskigt sådär. Och nu ser vi att jag har börjat bli lite hungrig. Det är de här köttbitarna. Min son trodde att det var fjädrar. Han sa det ganska länge. Vi började väl spela Minecraft när han var 5 tror jag. Vi pratade kanske om Minecraft när han var 5 i början och spelade när han var 6. Nu är han 7 år. Så det har tagit ett tag. Så. Han tyckte det var så roligt så att han ville spela hela tiden såklart. Prata om det mycket på skolan, hans kompisar sådär och sen så
han lite beroende, tyckte han själv. Så då tog vi och satte lite regler så där. Så nu får han spela några gånger i veckan. Från början var det bara en dag i veckan. Men nu börjar han visa att han klarar det lite bättre. Men det är lite höjdpunkten på veckan ibland. Att spela Minecraft med barnen liksom. Så på ett sätt så... Oj, nu har inte jag någon stenhacka kvar. Jag har ingen arbetsbänk här nere heller. Jag tror jag tar och gör en till arbetsbänk faktiskt. Jag tänker, där har vi ett änderöga. Ja. Kan man göra lite speciella saker med. Så där gör vi bara så länge. Nu ska vi se. Kan man faktiskt göra så här? Man kan bygga bort lavan. Så det står en liten fyra här i mitten där nere. Och det betyder att jag är på level 4, nivå 4 nu. Jag får nivåer när jag slår ner fiender. Det är de här små lysande klumparna som kommer mot mig. Och så får jag det när jag hackar kol just nu då. Så finns det några andra grejer som man kan hacka från sten. Direkt från stenen och få experience från. Den här järnmalmen, den måste vi lägga i en ugn. Och då får jag level när jag tar ut järnklumparna som kommer, eller järntackan står det. Vi ser vad klockan är nu då. Nu har jag spelat i en halvtimme. Det kommer så långt. Jag har inte gjort någon säng, ingen bas. Oj. Så är det vatten. Då tar vi här först då. Se om det finns mera järn där uppe. Fanns det järn? Kan faktiskt göra det. Det är lite tråkigt kanske nu, men jag tänker faktiskt göra det ändå. Göra en till trappa så att säga. Frågan är om man ska göra den inåt eller mot ytterväggen här bara. Tror jag gör den inåt faktiskt. Tar lite längre tid, men det är lite säkrare att gå i den sen. Så behöver jag upp och börja plantera någonting. Gör en planteringshacka. Det var den där som jag lät bli att göra från början. Jag har inte haft så mycket användning av varken spaden eller yxan, lite grann yxan, men det vet man inte heller vad man har användning för eller inte redan från början. Ibland kan det vara väldigt mycket att gräva sig fram. Då behöver man ju hackan. Titta, det här gick ju fort. Det var inte så högt egentligen. Så. Nu vet jag inte riktigt vart det var jag började. Jag har ju kommit ut lite längre ifrån. Nu ska vi se här. Jag känner igen att här står det ett skelett då. Elakt. Och jag använde... Jag tryckte in kontroll och sprang. Och då tappade jag väldigt mycket hunger på en gång. Det var lite dumt egentligen. Här har vi... Kycklingar är det här tror jag. Det är tanken. De är ganska gulliga. Här känner jag igen mig. Där var det blommorna som vi såg förut. Så då borde den här basen som jag hade, den borde vara här någonstans. Jag skulle kunna ta... Vi gör så här. Jag fiskar med svärd.
Vi ser vart. Två fiskar här. Där är den sista. Nu ska vi se. Där har vi min arbetsbänk. Jag använder den. Och via arbetsbänken så kan jag göra en smältugn. Jag kan också göra en kista. Ska jag göra en stor kista här. Smältugnen sätter vi ut här. Och i den så måste jag stoppa kol för att få den att fungera. Och sen kan jag tillverka till exempel lax. Kistan kan jag sätta ut här också. Lägga in lite grejer som jag inte använder och behöver för tillfället. Det blir ofta så att man har ganska många kistor till slut. Alltså jord och sånt här, ja. Det kan ju vara bra om jag vill bygga liksom något mer gediget försvar eller något sånt. Jag kan ju bygga lite grann faktiskt. Så att jag får någon slags känsla av av bas. Jag behöver inte göra så mycket. Lite granna. Hur ska vi göra det då? Ska vi se. Vill ju ändå ha lite plats. Vi kan göra. Vi bygger lite här. Ja, det vart det ju konstigt där. Då kan det ju få vara ingången här sen. Vi kör. Kör på här. Jag trycker på fel ställe hela tiden, hopplöst. Det är kul att bygga i Minecraft. Så, vi säger att då har vi precis nedgången här under. Det första jag var i. Så då. Ja. Det blir mörkt igen. Det är ju tur att jag bygger en bas ändå. Då. Kommer en spindel. Jag läste något inlägg ifrån. Jag skulle kolla upp någonting hur man gjorde någon viss sak. Då såg jag inlägg från föräldrar som tyckte det var hemskt att deras barn har blivit så ledsna när de spelar. För plötsligt så hade det kommit läskiga varelser och förstört deras grejer och dödat dem. Men det är ju lite det som är tjusningen med Minecraft. Att det är lite läskigt. Nu ska vi se, nu har jag fått 3 stycken fiskar. Och då äter jag dem. Så är jag inte lika hungrig sen. Mina fjädrar till max. Om man nu tänker på det viset. Och när hungern är mättad, då får man tillbaka liv också. Så nu kommer mina hjärtan stiga här. Och nu när ugnen är ledig, då slänger jag in mina 20 järnmalm. Så kan jag börja. Och nu var det någon sån här rolig sak som lät. Äpplet kan vi lägga bort. Det här skulle vi i och för sig fixa också. En sån där hacka. Så jag hade väl vatten i närheten så kan jag gå
gå och plantera mina små frön. Eller så väntar jag bara tills min järnmalm är klar så jag får göra en hink. Jag ska göra en hink och så ska jag göra ullsaxar också. Det är det jag ska göra. Och här har vi den mest ikoniska Minecraft-fienden. Creepern. Och varför är den så farlig? Jo, för den sprängs när man kommer nära. Så. Där sprängdes den. Jag backade så pass att jag inte tog skada av den nu. Men den är lite läskig kan den vara. Fick jag spindeltråd där av spindeln. När den sprängs då får man ju inte någon experience av den heller. Creepern. Jag ser, ska jag gå upp där och slåss med spindeln tänkte jag. Kan det komma lite undervattenzombies och grejer. Där är de. Aj. Och jag ska väl ha den här ullsaxen sen för att jag ska klippa ullen från fåren och genom ullen. Så kan jag kombinera det med lite trä. Och då får jag, så jag kan göra en säng. Då kan man välja spånpunkt och de här, eller ska de? Nu är det en till sån här en, men man vet inte riktigt vart den hamnar någonstans. Ajajaj, han dödade mig. Jag springer ifrån lite. Nej, nu har jag bara ett hjärta. Åh, vilken tur. Nu vill inte jag vara ute och slåss med några fler här. Jag är så skadad så nu vill jag springa in till min bas. Känner jag igen att det var sådana där blommor bredvid. Och här har vi min lilla upplysta bas. Och jag gömmer mig. Vi ser om det är färdigt här. Det var precis färdigt. Så fick jag lite level för det. Nu är det level 9 plötsligt. Härligt, härligt. Då gör vi en sax. Som jag lägger där. Och diamantsvärd, va? Varför visar den att jag kan göra ett sånt? Här har vi kompassen. Det hade varit bra. Röd sten behöver jag då. Det är ju stenar som man får lite längre ner. Nu ska vi se. Det var en hink jag ville också ha. Så. Sen tänker jag göra ett järnharnesk. Alltså en armor. För att jag ska tåla lite. Och så gör jag en hjälm också. Sen hade jag nog inte så mycket mer. Jag kunde göra ett järnsvärd. Järnsvärd är ganska bra det. Det ger lite mer kraft i mina slag och det behövs. Så. Nu ser man här att jag har 4 stycken såna här tröjor där. Eller armorskydd så att säga. Ovanför mina hjärtan. Så då kan jag ta lite mer stryk. Nu ska vi se, hinken vill jag ha framme också. De här grejerna, de lägger vi bort. Det är ingenting där. Spindelöga kan man använda för att göra gift och sånt sen. Det här ruttet kött vet jag. Jag har inte riktigt orkat bry mig om vad det är man ska använda det till. Ett gräsblock, det var ju fint. Så. Går jag ut fast det är natta så ska jag gå till vattnet
Ramla vatten. Här har vi en liten sån här. Får se. Om jag kan få fram den. En bläckfisk. Jag har en sån. Som hänger här på. Blev en riktig Minecraft-nörd när jag köpte. När jag köpte till mina barn. Så. Råkade. Min son råkade få två såna bläckfiskar. I present. Han fick två Minecraft-figurer när han fyllde år, och så var det två bläckfiskar båda två, så då köpte jag fler och så bytte vi så att han fick något annat än bläckfisk. Det var inte den roligaste gubben att få. Jag fick Alex, en av gubbarna som man kunde vara i början av original Minecraft liksom. Var det inte 1000 olika gubbar att välja på. Nu kan man ju byta byxor och skägg och allt vad det är man kan byta. Det hade varit något för mig det. Byta skägg med någon. Nu börjar det ljusna. Jag tar lite blommor ändå för jag tänker att det kan vara kul att färga sin säng gul eller grön eller vad det nu kan bli. Så, här är bra sockerrör. Ja, ska vi ha. Det kan vara bra. Socker kan vara bra för potions. Potions är någonting som vi kommer göra långt senare. Det kommer ta många timmar innan jag kommer till den punkten, tror jag. Men. Ja. Nu ska vi se, får skulle jag ha. Det var det. Vad var det jag sa nu här? Jag blir förvirrad av mig själv. Nu ska jag göra ett plantage också. Använda en sån här planteringshacka. Och sen så... Jag har sett lite grann på hur andra gör. Och då brukar de ha så här trä runt. Och nu regnar det, det är ju fint. Vi är tacksamt att börja precis. Så häller lite vatten. Jag ska ha mer vatten så att det täcks. Så det blir rakt. Så. Av de här fröna så växer upp vete sen. Konstigt när man tar fröna ifrån gräs som står överallt. Men så är det. Och av tre vete kan man göra ett bröd. Och det som är bra med det istället för fiskarna, det är ju det att jag behöver inte hålla på och kladda och simma och grejer, utan då har jag det utanför min bas så kan jag bara plocka det när det har växt färdigt. Så. Jag pratade om någonting. Jag är lite förvirrad, men det var någonting som var bra för något. Ja, det spelar ingen roll. Jag ska hämta mer vatten i alla fall, så att det blir fullt. Den lilla planteringen där. Springer vi lite. Vilket är dumt då, för då tappar man energi och blir hungrig snabbare. Måste nog lägga i vatten en gång till. Kanske två gånger för att jag var klantig och tog fel. Använde fel. Punkt. Och vad händer när man tappar hunger då? Så man inte har någon hunger? Jo, men då tappar man liv till slut. Så att man bara får ett. Ja, jag behöver faktiskt fylla på en gång till. Hade jag använt den... Och den mittersta och den längst ut, då hade jag bara behövt fylla på tre gånger, tror jag. Så det var lite klantigt. Nej, men då, man tappar liv till slut då, när man inte har någon mättnad, vad ska man säga, köttbitar. Man ska ju helst inte gå på dem där, men nu gjorde jag det då, i alla fall. Här kommer en... Fuling.
Jag slår ner honom. Man är inte lika rädd heller för att ta fighter då när man har lite armor. Ska hitta mer järn så att jag får... Oj, jag vart ju nästan lite rädd. Hitta mer järn så att jag kan få byxor och skor också. Järnskor. Nu är det någon som skjuter pil på mig här. Därifrån kom den. Ah, ja. Ska vi försöka. Vetans skelett. Så. Kom igen då. Finns frö där. Ja, titta. Då så. Då har jag lite frön som växer. Gött, gött. 20. Där är det bestämt. Åh, här fick jag sockerrör. Ska jag spara till sen. Lite mer blommor. Ser att det blir liksom fullt redan här. Kan ta och plantera träna i närheten. Här kanske jag ska bygga en stor bas ändå. Jag som inte ska bygga någon bas för att det ska gå fort. Vi får se. Plantera lite akasia träd här. Så regnar det så fint så att de växer så stora. Så. Så var det ju en kossa som gick runt här. Då kan man mjölka den med hjälp av hinken. Och då om man blir förgiftad så kan man dricka mjölk. Det kan vara ganska bra att ha med sig. Det finns vissa fiender som förgiftar den. Jag träffade faktiskt på en häromdagen som förgiftade mig. Jag var inte riktigt beredd på det. Men mer järn är det som gäller. För min del. Skulle faktiskt också vilja slå ihjäl lite fiskar till. Så jag inte behöver gå omkring och vara så hungrig. Man kan ju fixa ett fiskespö också. Det kan vara ganska smart att göra ett fiskespö. För att få fram fiskarna. Sen kan man hoppa ner och... slå dem med svärdet istället. Nu ser jag, nu springer min gubbe, går ju lite fortare. Men det kommer den bara kunna göra ett tag till sen. Den slutar med det. På grund av att när man har 3 i hunger så kan man inte. Där kan vi göra ett fiskespö. 3 pinnar och 2 stycken spindeltråd. När man har 3 i hunger, då kan man inte springa längre. Springa kan ju vara väldigt, väldigt viktigt ibland. Bläckfisk. Nej, jag vill inte ha bläckfisken just nu. Nu vill jag ha vanliga fiskar. Jag ser så det inte är så någon zombie som står i något hörn här och slår ihjäl mig när jag börjar fiska. Så slänger man ut fiskespöet då. Ska vi se. Så det är lite sådär management. Blåsfisk, ja. Den är faktiskt jättebra. Den kan man göra en dryck med sen. Om länge, länge. Så att man kan andas under vattnet med hjälp av drycken då. Magisk dryck. Men för att kunna göra den så måste man få en del prylar som man hittar i fort nere i Nether. Och dit har vi ju inte riktigt kommit än. Måste jag först hitta diamant med hjälp av en järnpickax och göra en diamantpickax
och sen hugg obsidian för att göra en portal. Och med hjälp av portalen komma in till Nether. Och i Nether så behöver jag en kompass. 100% säkert. Och då ska jag alltså hitta min ett fort. Och i fortet så ska jag hitta nedervårtor som växer. Med hjälp av de vårtorna så kan jag göra en speciell trolldryck. Och med den kan jag kombinera blåsfisken för att göra den drycken som ger mig möjlighet att det gick då, den gamla get. Så, en fisk, den var ju kul. För att kunna dyka i vattnet länge. Och varför vill man göra det då? Jo, därför att det finns ganska häftiga grejer i vissa vatten. Ganska djupt ner. Man kan hitta gamla piratskepp med skattkartor. Till exempel. Det är alltid nice. Men inte bara därför man vill till Nether, utan ska man klara spelet så måste man dit och hitta lite grejer för att komma vidare. Nu var det ju två där uppe, vad bra. Ta den här fisken först. Ska vi klippa fåret. Kom så, kom så, kom så, kom så. Ska vi inte komma ihåg att inte trycka på fel knapp. För det blir tråkigt. Nu äter han och då får han en ny ull. Så då kan jag hugga den här. Hästar kan man ju typ använda till någonting också. Man kan rida på dem tror jag. Och sådär. Men jag har aldrig riktigt brytt mig. Jag har aldrig fixat det där. Man kan tämja dem genom att fixa morötter på fiskespön och leda runt dem med spöna då. Men ja, jag har faktiskt aldrig testat det. Det känns inte helt meningsfullt heller. Lite kycklingar det fanns här då. Vi ser här. Ägg. Ägg kan vara kul. Vad man ska använda ägget till. Det var där jag gick från början. Ja. Jag brukar markera vart jag har varit och gått genom att jag sätter ut facklor. Det blev lite svårare nu när jag inte har möjligheten att se min egen position på en gång utan måste skaffa mig kompass. Nu kommer jag ta skada snart här för nu är jag så hungrig så nu måste jag springa till basen. Lägga mina fiskar i min ugn. Det var ju bra timing för nu blir det natt. Inte vara ute på natten och ta konstant skada, då är det nog ganska kört. Då tappar jag såklart min level då om jag dör. Det är inte så roligt. Så vi laxar där. Då ska vi se här. Nu ska jag kunna göra en säng här då. Vit säng. Vill jag ha en vit säng? Nej, jag vill ha en blå säng. Ska jag göra blåa färgämnen? Så. Kan jag göra blå ull. Och då får jag en blå säng. Tada! Oj, det var inte frågetecknet jag skulle klicka på. Och sängen är då bra för att det blir min spånpunkt. Nu gick jag och la mig. Spånpunkt våld. Så om jag skulle dö, då hamnar jag här igen. I min lilla bas. Det är ju precis i närheten som jag bor. Men jag skulle kunna flytta och byta säng. Beroende på om jag kommer någonstans.
kommer ganska långt kanske. Har något ställe som är jätteviktigt framöver. Man vet ju inte så noga. Så, nu kommer jag ha kvar lite fiskar här som jag kan äta. När jag blir hungrig och springer runt och spelar. Och då vågar jag nog snart leta efter mera järn. Ska slänga in de här grejerna. Så. Va? Tog inte jag mjölk? Det kanske blev dålig. Kanske man bara kan ha en viss punkt. Nej, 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 nej. Det här är inte bra. Sprängs inte här! Vi vill inte sprängas här inne. Där jag har mina grejer. Jag ska fixa dörrar till min basen. Eat creeper. Så. Kossan kom också in och hängde sig på. Då ska jag mjölka den. Så. Nej, stenen la jag bort. Det är så skraj där. Så, jag tar och gör många sådana packor. Det är ett meck med det här med all plats som man ska ha. Nu är de här nästan helt värdelösa redan. Det är inte så himla smart att göra dem. Men. Fiskespöt, ja, jag kan ha kvar det på mig. Nu ska jag springa ner och leta järn då igen. Skulle ju faktiskt kunna ta, jag växer på en del. Mitt lilla plantage här. Skulle kunna ta och gå ner här. Och gräva mig in. Se om jag hittar något göttigt. Det är åt det hållet som de här klyftan är. Stora klyftan. Så, nu börjar det bli kort om tid här. Min timme är snart slut. Nu har jag i alla fall gjort en bas. Jag har en ugn som funkar där jag gör lite mat. Har ett litet plantage. Så att jag kan göra lite bröd framöver. Det kan man göra mycket större såklart. Det kommer jag göra också. Jag kommer till level 11 nu då. Jag har facklor med mig. Och jag har lite skydd. Titta, det var ju spännande. Det var ju öppet på en gång. Här är skelett och där såg jag mer järn. Aj, aj! Fram med järn. Kan man ju trycka på ettan också om man är lite kvick. Tänkt. Det här var ju gött. Så här ska det vara. Då hade jag väldigt tur här. Som hittade en öppning på det sättet. Här har de spånats. Där heter de av mig. Ska vi sätta stopp för. Och här har vi en zombie som går runt med rustning. Där fick jag en. Fick jag någon rustning? Nej. Ja, men synd. Ibland kan man få dem. Man kan få fina rustningar av. Av gubbar man hittar.
säger. Spindel. Jag är lite rädd att det kom någon bakifrån här. Så, nu kan jag börja hugga lite. Ja, nu är det dags att sluta. Nej, jag vill inte, jag vill inte. Så, då sparar jag och avslutar här. Så får vi se när nästa gång blir. Antagligen så kommer det inte det märkas så mycket. För den som tittar, om det nu är någon där ute. Så, jag kommer ju en bit. Vi får se hur lång tid det tar innan jag klarar hela spelet. Tja.